Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs, den nåderikes, den barmhärtiges namn. På olika ställen i den heliga Koranen får vi veta om de huvudsakliga händelserna som inträffade i livet av Hazrat Isa ibn Maryam. Men ingenstans i den heliga Koranen får vi läsa om att hans kropp restes fysiskt till himlen. Jag ska idag gå igenom några verser och några källor som visar på att Hazrat Isa al-Islam dog likt alla andra människor här på jorden. Den första av dessa är från Sura Maryam, där Hazrat Isa ibn Maryams livscykel går igenom huvudhändelserna i hans liv. Och han citeras själv säga: "Uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya." Fred vare med mig den dag jag föddes och ska vara med mig den dag jag dör och den dag då jag ska uppväckas från de döda. I denna vers nämns tre händelser i Hazrat Isa ibn Maryams liv: födsel, död och sedermera uppståndelse, det vill säga uppståndelsen på domedagen. Men ingenstans här får vi veta att han ska resas upp till himlen och komma tillbaka till jorden. För om detta vore en händelse som skulle äga rum, så skulle Gud allsmäktig sannoliken ha informerat oss om detta just här då han går igenom huvudhändelserna i Hazrat Isa ibn Maryams liv. Vi finner i samma sura, Sura Maryam, att en identisk livscykel nämns av profeten Yahya al-Islam som var samtida med Hazrat Isa ibn Maryam. Det står: "Wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya." Fred vare med honom, det vill säga Yahya, den dag han föddes och ska vara med honom den dag han dör och den dag då han ska uppväckas från de döda. Så det står ingenstans i den heliga Koranen att Isa ibn Maryam fysiskt lyftes upp till himlen med sin kropp. En annan vers i den heliga Koranen som tydligt pekar mot att Hazrat Isa ibn Maryam har dött finner vi i Sura As-Saff, där Hazrat Isa ibn Maryam citeras säga följande: "Och minns Jesus, Marias son, som sade: Israeliter, jag är sänd till er av Gud för att bekräfta vad som ännu består av Tora och för att förkunna för er det glada budskapet att ett sändebud ska komma efter mig vars namn ska vara Ahmad. Men när han kom till dem med klara tecken och vittnesbörd så sade de: Detta är uppenbart vältalighet som bländar och förhäxar." Här är två saker nämnda. Nummer ett, Hazrat Isa ibn Maryam säger: "O Israeliter." Likt det står på en annan ställe i den heliga Koranen: "Var rasulen ila ban Israel." Isa ibn Maryam var ett sändebud för israeliterna, inte för muslimerna. Sedan säger han också att efter mig, det vill säga efter min död, ska det komma ett sändebud som heter Ahmad, det vill säga den helige profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ska komma efter mig. Vilket är ett tydligt bevis på min badi, efter mig, att Isa ibn Maryam har gått bort. Vi finner även en hadis där den helige profeten sallallahu alaihi wasallam uttryckt att Hazrat Isa ibn Maryam är inräknad bland de döda. Och denna kan vi läsa om i Ibn Kathir, som är Ibn Kathirs tafsirul Quran. Där följande hadis går att läsa. Den helige profeten sallallahu alaihi wasallam sade: "Om Moses och Jesus vore levande skulle de inte ha något annat val än att följa mig." Denna källa finns även i Al-Yawaqitu wal-Jawahir av Imam al-Shirani, Madarij al-Salikin av Imam ibn Qayyim och Shara al-Mawaib al-Dunya av Az-Zarqani. Här är det absolut tydligt att om Moses och Jesus, som profeten kategoriserar tillsammans här, vore levande, så skulle de inte ha något annat val än att vara bland mina följare. Men det är uppenbart att då Musa al-Islam har gått bort, så har även Isa al-Islam gått bort, och att de inte lever enligt den helige profeten sallallahu alaihi wasallam. Annars skulle denna möjlighet inte ha förklarats på detta vis. I en annan hadis finner vi i själva verket Hazrat Isa ibn Maryams ålder, hur gammal han blev. Och denna finns i Kanzul Ummal
Och där står följande hadis. Att Gabriel, den helige profeten sallallahu alaihi wasallam sade, Gabriel informerade mig om att varje efterkommande profet levde hälften så länge som sin föregångare. Och förvisso levde Isa ibn Maryam i 120 år. Och jag ser inte att jag själv kommer att överskrida 60. Denna hadith har således klargjort att Hazrat Isa ibn Maryams ålder blev 120 och att profeten själv ska leva hälften av denna livstid. Denna hadith finns också omnämnd i Tafsir Fathul Bayan av Allama Siddiq bin Hassan på volym 2, sidan 247. I en annan etablerad källa, tagen från At-Tabaqat Ul-Kubra av Ibn Sa'd, så kan vi läsa om ett tal hållet av Hazrat Imam Hassan vid den tid då Hazrat Ali blev martyr. Och han sade, o människor, en person har gått bort idag vars like inte går att finna, varken bland det förgångna eller bland det efterkommande. Vidare säger han att han, Hazrat Ali, dog den 27 natten av Ramadan, samma natt som själen av Isa ibn Maryam upprestes till himlen. Orden som Hazrat Imam Hassan använder här är Al-Laylatul-Lati Urija Fiha Biruhi Isa ibn Maryam. Den natten då Isa ibn Maryams själ lyftes till himlen. Alltså, Hazrat Imam Hassan trodde inte att det var kroppen som lyftes till himlen, utan att det var hans själ som lyftes till himlen. För att sammanfatta punkterna så är det klart och tydligt att den heliga Koranen nämner Hazrat Isa ibn Maryams livscykel, födsel, död och uppståndelse på domedagen, som var identisk med den av Yahya, en samtida profet, att han också föddes, han ska dö och uppstå på domedagen. Vidare citeras också Hazrat Isa ibn Maryam i den heliga Koranen Sura Saf säga att efter mig ska det komma ett sändebud som heter Ahmad. Alltså profeten Muhammed ska komma efter mig, vilket kännetecknar förstås efter min död. För om någon människa säger efter mig, så måste det självklart betyda efter min livstid. Vi finner också i flera andra källor, jag har återgivit att den helige profeten Sassalam sade att Musa och Jesus, om de hade levt, så hade de fått följa mig. Likaså finner vi en hadis i Kanzul Ummal att Isa ibn Maryams ålder blev 120 år gammal. Av dessa källor står det klart och tydligt att det finns inget bevis för att Hazrat Isa ibn Maryam lyftes till himlen och ska komma tillbaka en senare dag, då alla dessa tydliga källor klart och tydligt pekar mot det faktum att han har gått bort. Inshallah kommer vi i framtiden att diskutera fler liknande punkter i mer videor som ska komma, men jag uppmanar er att fundera över dessa saker. Att vad finns det för bevis för att Isa ibn Maryam av alla profeter lever i himlen och ska komma tillbaka i den sista tiden? Fundera på detta. Tack för att ni lyssnade och tittade. Wassalamu ala manittaba al-huda.